Det var vid 14-tiden som allmänheten hittade en väska vid polishuset i Kungälv. Och den första polisrapporten eller polispatrullen som kom fram till platsen slog då larm om att någonting var misstänkt med det här föremålet. Man kontaktade då bombgruppen som kom till platsen och där valde man helt enkelt sedan efter man har undersökt det här föremålet att betrakta det som skarpt. Man har också avspärrat ett stort område runt om polishuset och det handlar om 100-150 meter så man inte får komma nära det här huset. Nu ska vi ha med oss Björn Lindstedt som finns med oss ifrån Kungälv. Björn, berätta lite vad du ser och hör. Bakom polishuset så är det samlat en massa fordon. Bombgruppen är där och utanför avspärrningarna där jag står här nu så är det väldigt lugnt. Det är ingen orolig allmänhet i stort sett. Det är mest media och några poliser som står där. Några nyfikna kan jag se, men ingen stor uppståndelse på något sätt. Björn, man säger ju själva från polisens sida att man har spärrat av ett stort område och att man pratar också om att den här bombgruppens robot har kört ut. Kan du se någonting ifrån framsidan av polishuset? Jag kan se det, men det är en bra bit bort. Jag pratade med en kollega som var här före mig och han sa att de har avlossat ett skott på framsidan. Det skedde för ett tag sedan, men jag vet inte så mycket mer än så om de bedömer att de behöver göra någonting mer eller varför de inte häver avspänningarna. Björn, jag skulle kunna kanske be dig att vända dig ett varv så att vi får solen på dig och inte emot dig där, precis. Nu ser vi dig bättre också. Och om vi pratade om att det är en ganska stor insats ändå. Vi har ju sett bilder vid gamla brandstationen på både ambulanser, räddningsfordon och såklart ett stort antal polisfordon. Nu tittar jag lite åt polishuset till där. Det kör fram en rejäl bil som man misstänker är bombgruppens specialfordon här. Jag ska se om jag riktar kameran åt det hållet. Ser ni någonting då eller är det helt meningslöst? Ja, det är tyvärr ganska meningslöst för att solen går rakt in i kameran. Men du får gärna beskriva vad du ser och vad som händer. Alltså, från samlingsplatsen som jag nämnde tidigare, bakom polishuset, det är en stor parkering där, så körde det precis nu fram en stor rejäl militärfärgad jeep kan man väl säga att det är. Och nu ser jag att roboten är i rörelse igen här också. Den finns i anslutning till bilen utanför och de styr väl fram den då igen här mot entrén där det misstänkta föremålet finns. Och så kör den här bilen efter nu precis. Man säger ju också från från Dagens Nyheter som har pratat med polisen så säger man att det inte finns några kända hot mot polishuset. Du som jobbar i området, Kungälv, ge oss en beskrivning. Vad är det för typ av samhälle? Drygt 20 000 människor bor där. Det är ju en grannkommun till Göteborg. Dock ingen förort vill jag inte säga, utan en ganska sömnig småstad 20 km norr om Göteborg. Till ytan ganska vidsträckt då. Det finns kuster, väldigt härliga bortplatser och lite öar och skärgård och så vidare. Men själva samhället där vi befinner oss nu är någon halvmil kanske från kusten. Och här är lugnt och stilla normalt sett. Det finns väl kanske något bostadsområde där det ibland kan vara lite stökigt, men det är en idyll kan man säga, Kungälv, normalt sett. Och om vi då går till min fråga om eventuella möjliga bombhot, en hotbild gentemot det här polishuset. Har det förekommit någon större utredning eller någon känslig utredning som du har vetskap om som de har arbetat med? Alltså det gör det ju säkert alltid på alla polisstationer, vill jag på att säga. Men ingen känd jättestor sak som vi har jobbat med på GT Expressen. Jag pratade precis med en polis som står och spärrar av här och som jobbar i huset. Och han
ville väl inte framträda i tv här, men han sa att han kände inte till att det skulle ha funnits några som helst hot mot polishuset här i Kungälv. Och han sa också att det är en station som har öppet 7 dagar i veckan med verksamhet dygnet runt här. Det är ju lite motstridiga uppgifter vad vi får här, för vi har också hört uppgifter om att det ska vara aktivitet som pågår i polishuset, men samtidigt så säger polisen som Dagens Nyheter pratar med om att det var helt tomt i polishuset, och han tar också ner det hela och säger att beskrivningen av situationen är lite felaktig. Det rör sig inte om någon så kallad skarp bomb. Det är lite överdrivet alltihopa. Samtidigt så hör vi dig där vi ändå hör att de har avlossat någon form av skott där de också använder den här roboten fortfarande. Mm. Och den är som jag sa tidigare på väg fram nu mot entrén. Har den är framme? Jag har väldigt svårt att se exakt vad som händer, men den styrs uppenbarligen från det här jeepfordonet som jag nämnde tidigare. Mm. Och det pågår aktivitet just nu. Det kan smälla ner som helst här nu. Det är ganska troligt till och med att det kommer att göra det. Björn, vi ligger kvar lite hos dig. Vi ser om du har någon möjlighet att röra dig lite närmare. Jag förstår om det är svårt, men vi ser om det är möjligt att göra det. Och så lägger inte på, utan vi har kvar dig. Och så hör vi i sådana fall om det händer någonting. Vi kan väl göra så att vi tar upp kartan igen och bara titta lite på var det här polishuset ligger någonstans. Det ligger ju då i centrala delen av Kungälv. Vi har E6:an som går igenom Kungälv, och det är nu ett område på 100-150 meter från polishuset som är avspärrat. Polishuset som ligger längre ner på den där gatan. Här är ju den här uppsamlingsplatsen för räddningsfordon, brandkår och ambulans som bistår polisen i detta. Och man har alltså avfyrat någon form av skott mot den här väskan i ett inledande skede. Och bombgruppen arbetar just nu på platsen och försöker att ta reda på vad det här är. Och som vi hörde med Björn Lindsten så är det så att den här roboten nu alltså närmar sig den här väskan. Vi ska gå över till Björn igen och se om det händer någonting och hur den utvecklingen är. Björn, om du är med mig igen, berätta, ta oss igenom vad det är som händer vid platsen. Ett jeepfordon som tillhör bombgruppen har kört fram till entrén där den misstänkta väskan finns. Och med sig har jeepen en robot som kan avfyra skott. Och troligen kommer den att göra det inom kort. Jag vet att du står på ett långt avstånd. Har du en överblick om var den här väskan är någonstans? Är den direkt i anslutning till entrén eller är den vid sidan om? Och hur ser det ut? Har man spärrat av ett område också norrutifrån eller vad man ska säga från var du står? Ja, det verkar vara stängsel på andra sidan, så att säga, en byggarbetsplats, så att det finns en naturlig avspänning mot andra hållet. Härifrån kan jag bara se ett yttertak, så att säga. Jag ser inte själva dörren till polishuset, men de uppgifter jag har är att det ska ha hängt någonting på dörren. Mm. Och det är ett avstånd på minst 100 meter här som är avspärrat, och man kommer inte närmare helt enkelt. Och Björn, vi var inne på det tidigare också, men just det här faktum att det är alltså ett misstänkt föremål som hängs vid polishuset. Man kan ju också säga att, vi pratade om förut om att det är en eventuell hotbild eller, och så vidare. Man kan ju också säga att det, ibland händer det ju att människor också lämnar in handgranater eller pistoler som är gamla, som man alltså vill bli av med, men man vill heller inte dumpa dem på en återvinningsstation. Har du hört några uppgifter om att det här skulle kunna vara ett sånt fall också? Nej, det vet jag ingenting om. Men generellt kan man ju säga att de flesta väskor som bedöms som misstänkta bomber är ju i själva verket inga bomber. Utan det,
Det kan ju vara, men just det faktum att det hänger eller finns precis utanför polisdörren, polisentrén här i Kungälv, det indikerar ju att det kan vara någonting skarpare den här gången. Och första bedömningen av bombgruppen är ju också att det här är allvar. Mm. Okej, Björn, vi stannar kvar. Vi kommer tillbaka till dig om en liten stund. Just nu alltså händelseutveckling i Kungälv där vi har vår reporter Björn Lindsten som finns med oss via Skype som följer det här just nu. Vi hörde alltså hur en av bombrobotarna tar sig fram till den här aktuella väskan tillsammans med något jeepliknande fordon ifrån bombgruppen. Och det man gör nu är väl att helt enkelt försöka se om man kan flytta den här väskan på något vis eller om man kan försöka oskadliggöra den innan man tar hand om den. Det är på den här gatan som vi ser där, längst ner där, som polishuset ligger. Och det här är då gamla brandstationen där uppsamlingsplatsen är och precis bakom byggnaden där bakom, det är själva polishuset. Vi kan ta fram, vi ska gå ner till Björn igen. Det har precis smält här och det måste vara bombgruppens robot som har skjutit ett skott mot det misstänkta föremålet. Det ryker lite grann där borta, men annars ingen aktivitet. Jeepen som med föraren som styr den här roboten sitter kvar lugnt och stilla och avvaktar. Men som sagt, det smällde då alldeles för 30 sekunder sedan ungefär. Björn, berätta lite om det här skottet, hur det lät och vad som hände direkt därefter. Ja, om du tänker dig en rejäl smällare, ganska högt, alltså det hörs högt och ljudligt på långt avstånd. Ja, och ett snabbt skott. Men ingenting efteråt? Det var ingenting som till exempel exploderade efteråt eller att det blev någon följd utöver den här röken då som du pratar om? Ingenting som jag kunde uppfatta. Och jag tittar bort däremot nu och nu ryker det inte ens. Vi ska gå över till Björn. Det var ju tydligen så Björn Lindsten. Innan jag var på plats där så vi tappade dig där en liten stund. Björn, du får gärna återupprepa vad du sa alldeles nyss. Kan du plocka bort det? Vi ska gå tillbaka till Björn alldeles strax. Han ska få ordning på prylarna på telefonen. Ska vi gå tillbaka, men det vi hörde var alltså att polisen nu har avlossat ett skott mot den här väskan och det här misstänkta föremålet. Bombgruppen är på plats och arbetar nu intensivt för platsen. Man har använt sig av den här bombroboten som vi så ofta ser i sådana här sammanhang som har kört fram till platsen och där alltså avfyrat något form av skott. Och som vi hörde av Björn som finns på platsen så var det rök som kom upp från platsen efter det här skottet. Björn, nu finns du med oss igen. Berätta. Bilen som styr roboten som avfyrade skottet har nu lämnat entrén. Därmed tror jag också att roboten har gjort det. De kör runt polishuset från mig sett så att säga. Jag förmodar att de är på väg mot uppsamlingsplatsen där det står två räddningstjänstbilar, ett antal polisbilar och ambulanser och så vidare. Tittare, så tänker jag att om du vänder kameran igen så kan vi visa varför vi inte just visar den här platsen utan vi visar dig. Och det är ju på grund av den här starka motsolen som lyser in i kameran så vi ser ju inte så mycket. Men det är lite lugnare nu, lite halvmulet här har det blivit plötsligt. Men precis. Om du ska försöka beskriva och visa med kameran vart någonstans där polishuset är någonstans där du befinner dig. Mm. Jag befinner mig då på korsningen Bäckgatan Ytterbyvägen här. Och här har vi en avspärrning. Vi kan se punkten polisrygg här antar jag. Och gatan upp här. Cirka 75 meter så börjar polishuset så att säga. Det är en röd tvåvånings tegelbyggnad. Om ni kan skjuta en blå bil som står längre upp så är det precis bortom den som entrén är. Det skjuter ut ett tak där.
Och nu ser jag för övrigt att den här gjuten som styr roboten som avfyrar skott backar ner igen mot entrén. Kan ni uppfatta det? Absolut, Björn. Jag tror att vi kan göra det faktiskt. Björn, vi tackar dig för en liten stund. Tack så mycket för den rapporten. Nu så ska vi ha med oss polisen ifrån som har hand om det här, Robert Ed. Och Robert, berätta lite, vad var ingångsvärdena som vi fick, som ni fick kring den här händelsen? Ingångsvärden var att det hängde en väska på dörren till polisstationen i Kungälv, och en polispatrull kunde inte utesluta då att det rörde sig om ett farligt föremål, varav bombskyddsgruppen åkte till platsen. Och när de kom fram? Ja, de har bedömt föremålet som att det kan vara misstänkt farligt och jobbar nu med det misstänkta föremålet. Vi har ju haft vår reporter på plats. Alldeles nyss så hörde vi ett form av skott misstänkt då från den här bombgruppens robot. Vad kan du berätta om? Har ni avslutat insatsen eller vilket skede är ni? Vi håller ju på med ärendet och det är ju bombskyddsgruppen framförallt som åtgärdar det misstänkta föremålet, och i nuläget här då när vi är på ledningscentralen så sitter vi inte och hanterar det, utan de jobbar i fred och vi har patruller som hanterar ute på platsen. Just det. Och det senaste i ert HR så att säga, vad har ni fått för uppgifter från platsen? Vi har ju fått en löpande information så att säga då, angående det hela då, men i huvudsak är det ju att bombskyddsgruppen får jobba och åtgärda det misstänkta föremålet. Mm. Vi låter dem jobba i fred helt enkelt med det. Jag förstår det. Det talas om att det är ett stort område som är avspärrat. Vad kan du säga om det? Jag kan inte säga någonting om det. Jag är inte på plats. Okej. En kollega till dig, Göran Karlbom, har pratat med Dagens Nyheter. Och han säger att det är en lite felaktig beskrivning av hela situationen och att det inte rör sig om någon slags skarp bomb och att det hela är lite överdrivet. Är det en bedömning som du också ger? Jag kan inte göra någon bedömning på det sättet. Vi gör ju alltid så när vi har ett sånt ärende. Vi har ju specialister som jobbar med de här ärendena och det är vår bombskyddsgrupp. Och de får göra en bedömning av föremålet och sedan åtgärder helt enkelt det misstänkta föremålet enligt gällande rutiner. Mm. Och till slut bara, Robert, hotbild mot polishuset i Kungälv. Hur ser det ut med det? Jag har ingenting om det. Det får vi återkomma i så fall då. Okej. Robert Ed från Region Väst vid Polismyndigheten. Alltså, tack så mycket för att du var med i sändningen. Och det vi hörde var alltså smällen alldeles nyss där vi kunde höra hur polisens och bombskyddsgruppens robot har arbetat på platsen och då skjutit mot det här misstänkta föremålet. Man lämnade därefter platsen för att köra till uppsamlingsplatsen. Oklart om det är med eller utan väskan, det återstår att se. Vi har ju haft två reporter på plats och Björn Lindsten. Och jag vet inte om vi har kvar Björn med oss vid platsen. Ska höra om vi har Björn med oss. Jo, ja, Björn är med oss, ser jag nu. Björn, berätta lite, vad är det som händer nu? Just nu är jeepen som styr roboten som skjuter mot väskan tillbaka utanför entrén. Jag vet inte vad det betyder, men en god gissning är väl att de inte har lyckats så väl som de hade önskat, utan kommer att skjuta igen. Är jeepen på plats, säger du igen, utanför entrén? Är den här roboten också med jeepen? Det är jag ganska säker på, men jag kan dock inte se roboten härifrån. Det är så pass långt avstånd. Mm. Okej, Björn, vi kommer tillbaka till dig om en liten stund.